Vabbè. Allora, fatemi se su. Vi kommer aldrig pausa. Landskrona och kolla på Måns! Ja! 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 Jag lurade er! Ja! Nej! Först trodde jag att det var en annan bil och sen såg jag att det var pappa. Alltså först när du kom då tänkte jag att det var bara någon annan. Och sen när Alice skrattade då fattade jag ingen skratt. Nu ska vi till Måns och Sebastian och Sonja. Ja! Han maskerade sig bra. Vad tyckte ni då? Såg du att det var pappa? Nej, alltså först såg jag inte, men sen såg jag typ. Men sen typ såg jag. Alltså det är ju helt sjukt. Det känns som nästan som en dröm. Ja. Det skulle kunna vara en dröm. Ja. Ja, men jag trodde typ aldrig att någon skulle ha sagt. Nej, men jag trodde typ inte att det här skulle hända alls. Inte alls. Hoppas vi kommer in nu då. Jag hörde att Tadra sa att det var flera hundra meter lång kö in. Vad betyder det? Det är lång kö. Mer. Oj, vilken lång kö. Oj. Vi får springa dit. Vi är vänner.
för att dansa. Vi kommer aldrig pausa. Finns det såna? Vitamin. Inte så. Är det små? Ja. Hallå, har du sett små? We watch the sun go down over the same old town like so many times before. We look at the same old stars, battle the same old wars like so many times before. And I know that we're not perfect.